Vissa människor vill hävda att det inte finns någon åsiktskorridor i Sverige. Att vi har yttrandefrihet och vi får säga precis vad vi vill. Och de som gnäller om åsiktskorridoren vill egentligen bara inte få sina åsikter ifrågasatta. Vilket är definitionen av en handdocka och ett klassiskt argumentationsfel. Det är ingen som har sagt att de vill slippa kritik. Det här handlar inte om smärtan i att behöva möta sansade motargument. Det handlar om att du kan bli av med ditt jobb bara för att du umgås med någon som har fel åsikter. Du kan alltså få sparken i Sverige på grund av en middag. Det handlar om att du kan vara den absolut bästa läraren i hela skolan, omtyckt av alla dina elever, och ändå får du sparken på grund av dina politiska åsikter, trots att dina åsikter inte ens märks av i klassrummet. Det handlar om att du som arbetare inte kan bli representerad av facket längre, för facket skiter numera i arbetarklassen. De bryr sig mer om politisk korrekthet och att ta rätt partipolitisk ställning. Det handlar om att en av få sansade journalister i Sverige blir stämplad som nazist när han granskar vänsterextremister, trots det faktum att samma journalist är en av de hårdaste granskarna av nazismen i Sverige. Det kallas åsiktskorridor för att det inte blir någon debatt. Det blir bara pajkastning och konformism. Lyfter man vissa perspektiv så blir man nästan enbart bemött med fula stämplar, karaktärsmord och social uteslutning. Man blir inte bemött med sakliga motargument och en sansad diskussion. Och detta är ett demokratiskt problem med ganska allvarliga implikationer för samhället som helhet. Sverige har en utpräglad konsensuskultur där verbala konflikter med andra människor anses vara det absolut värsta som kan hända. Samtidigt är Sverige den land som haft flest högerextrema mordhändelser per capita i hela Västeuropa under de senaste 25 åren. Och förklaringen, enligt två forskare, ligger delvis i den tabubelagda invandringsdebatten. En av deras slutsatser lyder: vi har registrerat att de som diskuterar integrationsproblem och utanförskap stigmatiseras i den svenska debatten. Detta kan bidra till att invandringsmotstånd radikaliseras. Med andra ord så bidrar åsiktskorridoren till rasism. Tabut kring invandring har nog triggat långt fler personer att bli radikala i sina åsikter om invandring än vad SD själva någonsin hade lyckats åstadkomma. Och det säger sig självt. Du får inget utlopp för dina åsikter. Och de enda som är redo att acceptera dig i samhället är partiet som brukade vara öppna nazister för 20 år sedan. Resten av samhället ger dig inte ens den grundläggande respekten att bemöta dina argument. Och trots att du försöker verkligen anstränga dig för att diskutera på ett civiliserat sätt, så får du bara skit och personangrepp tillbaka. Tro fan att det skapar enorm frustration, polarisering och ett slags utanförskap. Kolla bara på den här snubben som brukade vara nazist och säger att om någon hade vågat bemöta hans åsikter hade han lämnat den miljön mycket snabbare. För de enda som ville diskutera hans idéer var andra nazister. Vad tror du händer då? Man växer upp i en åsiktsbubbla där man aldrig får nya perspektiv, och då är det klart att man stannar kvar där. Vi lever i ett land där en busschaufför riskerar att bli av med sitt jobb för att han delar en artikel från Avpixlat på sin Facebook. Han blir avstängd medan de drar igång en utredning, och detta är alltså inte för att han har betett sig illa mot invandrare i sitt arbete, utan bara för att han läser alternativa medier. Tycker du fortfarande att det inte finns en åsiktskorridor? Det är för sig ganska enkelt att lösa, för det finns ett litet experiment du skulle kunna göra. Till exempel, om du går i skolan så kan du bara sätta dig på en lektion och argumentera för att feminismen är helt efterbliven. Prata om hur löneskillnader mellan män och kvinnor enbart beror på att kvinnor är mindre ambitiösa och inte att de tjänar mindre pengar för samma mängd arbete. Sen kan du slänga in att SD har flera bra poänger och ta upp att 80% av somalier är arbetslösa, troligtvis för att de är överrepresenterade som analfabeter och knappt har gått färdigt i ett högstadiet. Sen kan du även prata lite om hur profeten Mohammed var en pedofil och att statistiken visar att invandrare våldtar mer än svenskar. Är det här saker som du kan säga helt öppet i de flesta sociala sammanhang utan att folk börjar behandla dig som Darth Vader? Och det är inte bara invandring och feminism som är tabu. Cannabis kan du inte prata om heller. Då tror folk direkt att du är en missbrukare. Spelar ingen roll ifall du röker eller inte. Är du en uttalad legaliseringsaktivist med gott om fakta och forskning på din sida, kommer du ändå få det väldigt svårt att behålla ditt jobb, oavsett hur bra du är på det jobbet.
Vilhelm Moberg var en svensk författare och samhällskritiker, känd för att ha engagerat sig i flera rättsskandaler under 50- och 60-talen. Han dömdes även till dagsböter efter att ha stulit dokument som bland annat avslöjade att svenska polisen hade samarbetat med Gestapo. 1965 myntade Moberg det profetiska begreppet demokratur med följande innebörd. I en demokratur råder allmänna och fria val. Åsiktsfrihet råder formellt, men politiken och massmedia domineras av ett etablissemang som anser att bara vissa meningsyttringar ska släppas fram. Konsekvensen blir att medborgarna lever i en felaktig föreställning att de förmedlas en objektiv och allsidig bild av verkligheten. Åsiktsförtrycket är väl dolt. Den fria debatten stryps. Låter något av det här bekant? Det är trots allt därför Gunnar Sandelin inte fick arbeta som pressansvarig på Statistiska centralbyrån när chefen upptäckte hans debattartiklar om invandring, där Gunnar använde Migrationsverket, statliga utredningar och självaste Statistiska centralbyrån till och med som källor. Hans artiklar handlade om hur journalister mörklägger grundläggande fakta kring invandringen i ett missriktat försök att motverka främlingsfientlighet. Han blev alltså nekad arbete, inte för att han har fel, men för att hans kritik anses vara obekväm och inte är socialt acceptabel. Trots att det han säger är objektiv sanning, vilket har bevisats flera gånger om över åren. Redan 2008 yttrade sig Janne Josefsson om att invandringsfrågan är det största journalistiska sveket hans generation av journalister har genomfört. Man har inte på ett seriöst sätt beskrivit utmaningarna som finns i ett mångkulturellt samhälle. Istället har man förskönat allting och rasiststämplat alla som protesterar, samtidigt som journalister själva bosätter sig i områden långt bort från invandrarna. Och det bör betonas att Janne Josefsson själv stödjer mångkulturen. Men det betyder inte att han är en naiv hycklare som andra journalister. Sakine Madon intervjuade nyligen flera journalister som vittnar om hur vanligt det är att man låter bli att rapportera om vissa saker för att man inte vill gynna SD. Vilket knappast är en överraskning för oss som läser alternativa medier. Vi är fullt medvetna om hur mycket det är som inte lyfts fram i de större medierna. En journalist säger till och med att när man låter olika röster komma till tals har det lett till påhopp från andra journalister. Och eftersom man inte orkar ha ovänner i sitt yrke så börjar man göra försiktigare reportage. Om något som den intervjuade säger komplicerar för tidningens världsbild klipper man helt enkelt bort det. Ett annat exempel på åsiktskorridoren är ju hur polisen i Stockholm medvetet mörkade sexuella övergrepp av invandrargäng i flera år med motivationen att man inte ville spela främlingsfientliga krafter i händerna. Med andra ord, SD. Om verkligheten spelar SD i händerna, då kanske SD har en poäng. Och ifall sanningen gynnar SD, vilka gynnas då av lögnen? Även Dagens Nyheter mörkade de här händelserna. De kände till övergreppen ett halvår innan det kom fram att polisen mörkade. Men DN valde att vara tysta då det framgick att förövarna var främst från Afghanistan och deras redaktör avfärdade storyn som SD-falsarier. Och svensk massmedia höll ju såklart käften om den här totala jävla skandalen. Främst för att det var Nyheter Idag som avslöjade. I ett sunt land hade poliser och journalister fattat att deras uppdrag är att berätta vad som händer i samhället, inte att agera som politiska opinionsbildare. Hur kan man på fullt allvar säga att det inte finns en åsiktskorridor när självaste polisen inte vågar vara ärliga med det de ser i sin vardag? Vidare kännetecken för en demokratur är bland annat att lagarna som finns inte efterlevs av staten själv och appliceras annorlunda beroende på vilket politiskt läger man tillhör. Ta det tidigare exemplet med Richard Jomshof. Trots att det strider mot grundlagen att sparka en lärare på grund av dennes politiska åsikter ser man mellan fingrarna när det händer. Samma sak med vänsterfeministiska lärare i skolan som försöker säga åt dig vilka partier du inte ska rösta på. Enligt lag så måste lärare vara politiskt neutrala i sitt arbete, men hur ofta bryter de inte mot det under lektionstid utan att något händer? För ungefär ett år sedan gick en av Expressens skribenter ut och erkände att i minst 10 år har hon bidragit till att försöka tysta invandringsdebatten via karaktärsmord och ad hominem-argument. Detta gällde, och jag citerar, alla texter som ifrågasatte Sveriges förmåga att klara stor invandring på kort tid. Sådana texter sorterade jag inte under arbetsmarknad, bostadsmarknad, välfärd eller utbildningsväsen, det vill säga politik. Jag sorterade dem under moraliska brott.
rasism, egoism, ondska. Och för bara någon månad sedan så bekräftade ledande journalister just det här beteendet i journalistkåren. Detta hände på Publicistklubbens möte. En journalist som jobbat på DN i 31 år sa att medier och politiker har misskött den här frågan under decennier. En annan journalist vittnar om att de har varit usla på att skildra migrationen så som det verkligen är. Nämligen en konflikt mellan att satsa mer på skolan eller äldrevården och att vara Europas mest generösa land för migration. Med andra ord, det som SD har sagt i flera år. Det är antingen välfärd eller massinvandring. Du kan inte välja båda. Men nej då, det finns ingen åsiktskorridor i Sverige. Det är därför man bryter kontakten med vänner man känt i 30 år och tar bort dem från Facebook för att de röstar på SD. Istället för att fråga dem varför. En åsikt gör inte en hel människa, men ändå så reducerar vi komplexa individer till enstaka idéer de må ha om världen. Istället för att ha ett öppet samtal som grundar sig på nyfikenhet och viljan att förstå det som är annorlunda, så väljer man att fördöma. För det är enklare för din lilla hjärna att dela upp världen i goda och onda. Självklart så är du alltid en av de goda, för fördelen med att det finns onda människor blir ju att man kan lura sig själv att man har större människovärde. Om det är någonting som är utmärkande för dagens samhälle så är det bristen på tolerans. Bristen på avvikande perspektiv. Ingen har någonsin förlorat på förståelse, för förståelse är inte samma sak som acceptans. Ändå är folk fan i mig allergiska mot allting som utmanar deras världsbild. Snacka om att uppfostra ett helt land till att bli idioter. Det är ett samhällsproblem att folk är blinda horor åt den politiska eliten. Att de låter sig hjärntvättas av massmedia. Och att rädslan för att säga fel saker börjar väga tyngre än viljan att utforska annorlunda perspektiv och utveckla sitt sinne. Det är ett problem att folk skiter i fakta och bryr sig mer om att låta bli att uppröra människor. Rationella, hållbara idéer är några av få saker som människor från olika bakgrunder kan förenas kring. Tabun förhindrar intellektuellt utbyte och gör folk dumma. Ingen individ gynnas av att gå runt och vara rädd för sina egna tankar. Folk borde endast bestraffas för fula handlingar, inte fula tankar. Det fria utbytet av idéer leder till social stabilitet. Det är när man låter människor se över fakta och värdera sanning högre än känslor och irrationaliteter som man ger dem chansen att komma överens. Men det är någonting som har hänt på sistone, speciellt på de borgerliga och liberala ledarsidorna. Debattartiklar som liknar SD-retorik har blivit allt mer vanligare, speciellt efter det som hände i Tyskland på nyårsafton. Då blev det omöjligt att förneka problemet med kvinnosynen i utländska kulturer, så nu helt plötsligt försvann det tabut över natt. Och självaste Aftonbladet har till och med publicerat den etniska bakgrunden hos männen som gruppvåldtog en kvinna på Södermalm. Någonting svenska medier dratt sig för att göra i flera år. Etablerade partier har svängt totalt i invandringsfrågan och nu har Miljöpartiet och Socialdemokraterna fått till en strängare invandringspolitik än vad Sverigedemokraterna tidigare förespråkat. Nu är det fullt i massmedia med upplysta artiklar som säger sanningen. Och det är helt jävla patetiskt. För den här sortens texter behövdes för flera år sedan. Då kanske de hade kunnat göra skillnad. Nu när bristningsgränsen är nådd så bara sparkar ni in öppna dörrar för att ni har upptäckt att det här är en marknad som man kan tjäna pengar på. Expressen har upptäckt att deras läsare springer till fria tider. Men frågan är, håller åsiktskorridoren på att rasa? Eller är det här bara en tillfällig värdegrundstimeout vi ser här? Och vad kommer hända i framtiden? För jag vet inte om du har märkt det här, men Sveriges utveckling är knappast på väg mot ett positivt håll. Sverige kommer bara bli mer som USA i framtiden. Större klassklyftor, nedmonterad välfärd och en importerad underklass. Och vi ser hur folkets missnöje riktar sig allt mer mot invandrarna istället för politikerna. Helt vanliga svenska medborgare hejar plötsligt på när asylboenden utsätts för mordbränder. Min oro är att detta kommer bli det nya politiskt korrekta. Och helt plötsligt så är det vänsterfolk och hbtq-aktivister som blir av med sina jobb för att de har fel åsikter. Eftersom åsiktskorridoren kan verka åt ett håll
så kan den givetvis verka åt det andra också. Och tyvärr så vore det bara typiskt mänskligt att hoppa från en extrem direkt till en annan. SD blir bara större och större. Mycket möjligt att de kommer bli största parti nästa val. I framtiden kan de alltså komma att bli etablissemanget. Detta efter att ha blivit stigmatiserade i åratal. Tror du då att de kommer låta åsiktspoliserna som stigmatiserat dem komma billigt undan? SD har tidigare uttryckt att de anser Ungern vara ett idealiskt land. Så Sverige kanske blir lite mer som Ungern. Det vill säga att det blir olagligt för journalister att skriva något negativt om regeringen eller nationen. Vissa vill påstå att det alltid kommer finnas en åsiktskorridor och samhällskorridor. Tabun, men det är ju bara rent skitsnack. Du säger bara det för att du är lat och inte vill tänka utanför ditt rövhål. En gång i tiden trodde folk att jorden var platt. Är det en acceptabel nivå av upplysning för ett samhälle? Nej, på samma sätt som det inte är ett acceptabelt tillstånd för samhället när man kan bli av med sitt jobb för att man säger saker som man kan backa upp med fakta. Det här handlar inte bara om invandring. Det handlar om att göra människor smartare genom att ge dem tillgång till fler perspektiv, öppna deras sinnen och låta hållbara faktan och sanning genomsyra allting vi gör som art. Då kanske mänskligheten slutar göra sig själv förtjänt av undergång och utrotning. Och det är värt att kämpa för. Jag är trött på att behöva hålla käften så att gnälliga könsorgan inte ska behöva få sin världsbild utmanad. Jag tänker säga vad jag tycker, och om tillräckligt många människor vägrar hålla käften så kan vi rasera den här åsiktskorridoren en gång för alla.